10. 5, 4, 3, 2, 1. Start 30, vänster 4 plus över krön 30. Line höger 2 plus. Till vänster 2 plus över krön. I höger 2 plus. I höger 2 plus. Till vänster 4 minus. I höger 5 över krön 40. Höger 4 över krön 80. Vänster 3 halvlång öppnar och ny på något över krön 40. 3 halvlång öppnar och ny på något över krön 40. Vänster 4 över lite krön 50. Höger vänster 4 minus öppnar över krön 120. Is i höger 2 minus halvlång 120. Is i höger 2 minus halvlång 30. Vänster 3 öppnar över krön 60. Höger 4 minus 60. Varning, sten inne i vänster 2 minus i vägskärm 80. Sten inne i vänster 2 minus i vägskärm 80. Vänster 3 40. Line, vänster 3 minus till höger 3 minus 150 här. Höger 2, sten inne till vänster 3 minus 30. Och sten inne. Vänster 4 minus 60. Vänster 4 plus över sprätt 60. Vänster 5 plus 30 och höger 3 150. Höger 3 här nu. Höger 2 30, line vänster 3 plus och höger 3. Höger 2 30, line vänster 3 plus. Höger 3 och vänster 3 minus 50. 3 minus här nu. Vänster 4 plus 60. Line vänster 3 till höger 2 som öppnas vid vägskäl 50. Höger 2 till vägskäl 50, krön till vänster 2 plus 60. 2 plus där. Höger 3 minus 40. Vänster 3 plus över krön. Speed 120. Höger 4 plus 30. Vänster 4 plus 80. Vänster 4 50. Krön 30 och vänster 4 40. Och vänster 4 plus över krön 80. Vänster 3 med sten inne sen. 80 vänster 3 sten inne. 30 här. Höger 4 över bussar och lite 2 plus och krön. Lite 2 plus och krön till vänster 4 plus. 30. Höger 3 minus med krön med sten inne. 3 minus med krön sten inne. 50. Höger 3 30. Vänster 2 plus med lucka till höger 2 över krön. Med lucka till höger 2 över krön. 80. Höger 4 30. Vänster 2 plus halvlång här och höger 4 över krön. 40, höger 4 och 5. Vänster 4 plus 40, break, höger 3 minus över krön. Håll in 20, vänster 1 minus vägskäl. 150. Mål 30, vänster 4 minus över krön och höger 3 plus över krön. 50. Här. 50.